bort. Jag kan inte göra någonting mot den här. Okej, okej. Båda fokusera dig. Spring, spring, spring. Jag kommer, jag kommer. Han tog ingen damage. Och han vill inte dö. Den andra är bakom. Akta, akta! Han har en jävla superability! Kolla! Var det jag tror? Ah! Double kill! Oh my god! Oh my god! God, jag trodde jag var död. Det där var en klutsch, så jag säger med liv i den. Oh my god, Daniel!